nummer 22, Isak Ahlqvist. Nummer 13 har det Andreasson. Nummer 23, Edmund Glemhorn. Nummer 33, Max Ahlqvist. Nummer 27, Albin Grönberger. Nummer 3, Alexander Frykberg. Nummer 2, Benjamin Poulsen. Nummer 69, Milton Johansson. Nummer 44, Mika Hagberg. Och nummer 88, Ebba Bäckman. Dagstads offerklass Kadetti, mycket nöje. Signals that I'm wanting, you know that I crave all your attention. It's danger. Ooh.
Jag må flagga och ett stort tack till våra kadettförare för detta körtillfälle. Isak Hardy, Edmund, Max, Alvin, Alexander, Benjamin, Milton, Mika och Ebba. Vi får se mer av kadetter lite senare. Nästa körtillfälle är klockan 12:55.